Vi är fullbokade nästa sommar med, så att det gäller väl att kunna stå på benet till nästa sommar i alla fall. Så att, det är många som vill höra oss och många som vill dansa till oss. Så att, vi har väl blivit ett begrepp i den svenska dansbandsvärlden. Hur är det då att vara ute på vägarna hela tiden och spela? Det är ju ett gift kan man väl säga, som man klarar sig inte utan det. Och, det kryper i kroppen om man går hemma för länge och det ser vi till så vi inte gör. Nej, det gör de inte. Lasse Stefansson nämligen hållit igång sedan de bildades 1967. De är ett country-influerat dansband som består av Olle Jönsson, Christer Eriksson, Gunnar Nilsson, Jonas Ringnell, Joakim Svensson och Anders Dahlgren. Bandet medverkade i Melodifestivalen 2011 med melodin En blick och någonting. Ja, och så här ser framtiden ut för bandet. Så länge jag orkar. Det finns ju inget svar på det direkt. Men, jag säger som Sven-Erik Magnusson ungefär att man vill dö med stövlarna på helt enkelt. Man skulle vilja sluta sina dagar på scen egentligen. Livet i allmänhet? Ja, man kan väl säga att om man inte gjort dansen när man var 12 år gammal och stått på scenen som man var 12 år gammal, så känns det ju lite konstigt om man skulle backa ur och försöka leva ett vanligt svenssonliv. Det skulle inte funka. Tidigare här i söndag så var ni på Guldklaven-galan. Ni fick ju inget pris tyvärr, men vad tänker du? Nej, jag tänker inte så mycket på det egentligen. Alltså, vi är det bandet som drar mest folk, som säljer mest plattor. Om vi sen inte får pris för det så överlever vi det med. Olle Jönsson var i storbråk tidigare i veckan med dansbandsmedlemmen i Sannex, Andreas Olsson. I en ljudupptagning hör man artisterna gräla och förolämpa varandra. Vad är det för jävla pissrotta du har med dig, sa Olle Jönsson i inspelningen. Ja, bråk var det inte. Vi hade en meningsskiljaktighet. Och innan kvällen var slut så det varade 5 minuter, sen tog vi varandra i handen. Och sen så var vi jättekompisar. Så kom han hit och då ska jag krama om honom. Han säkert krama om mig. Vi har liksom inte någon varken tid eller lust att hålla på och bråka liksom om småsaker. Så det som jag tycker är fult i det hela, det är att det fanns en bandspelare som någon bandade som man egentligen inte får lov att använda utan att folk vet om det. Det tycker jag är det fulaste av alltihopa. Andreas och jag har inga problem med det. Vad var det som sades egentligen? Det vet jag faktiskt inte riktigt vad som sades, vad som hördes där, och det var säkert bara något år som man kanske slängde ur sig i luft som inte alls var något illa menat eller sårande. Och så, där står ju tidningen att jag kallade någon för pissrotta där och sådär, men det kan man ju säga på två olika sätt. Man kan säga käring på två olika sätt, så, men absolut inget som jag menade att såra någonting med, och absolut ingenting som Andreas och jag har tagit varandra i hand, och vi har liksom, vi har strykat strejk över det här bara.